Hej, jag heter Johan Tell. Det här är min senaste bok, Trista sevärdheter. Idén till den fick jag när min kompis Bengt tog mig till Sveriges lägsta punkt. Som visade sig vara en grop bakom bensinmacken i Kristianstad. Jakten på alla Sveriges trista sevärdheter har fört mig genom hela Sverige. Från en trist cementklump i norr i Treriksröset till en cementklump i form av en gås i söder vid Smygehuk. På min humoristiska resa genom Sverige har jag fått se alla slags trista sevärdheter. Årjens trollet, ett monumentalt fiasko i plast. Buddha-statyen som är uppsläpad på ett berg i Fredrika. Björn Borgs trista garageport. Globen som bara är en hockeyring med ett välvt tak. Vildmannen i Storuman som bara är en röd norrländsk typ. Jätten Finn i Lund som inte är längre än 1,67 trots att han står på en piedestal. Alla utmärkta sevärdheter, alla jättetrista och leder till en stor besvikelse när man kommer fram. Och jag har skrivit den här boken som en slags antiguide. Jag har varit din sevärdhetsombudsman i Sverige och rest till alla de här platserna för att du ska slippa åka dit.